natt. Mm. Eller något mitt emellan. Typ. Mm. Välkomna tillbaka, Oliver bakom kameran. Nej, men det är dags tyvärr att åka hem från Dubai. Men problemet är att klockan är typ 4 på natten. Mm. Vi får alltid så här flyg som går på morgon. Så jag tänkte att vi ska göra det värsta av allt först. Mm. Väcka barnen. Ja. De kommer inte bli jätteglada. Nej, det kommer bli lite kaos. Men det måste göras. Mm. Kanske inte så samarbetsvilja. Nej. Älskling. Älskling. God morgon. God morgon. Hej hej. Varning, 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 varning. Lionel, det är dags att gå upp. Oj. Är du vaken? Mm. Nej, men hörde! Är ni trötta? Kom nu, tröttis! Vet ni, vi måste gå upp nu för vi ska packa färdigt det sista och sen så ska vi åka till flygplatsen. Det var ju inte på kartan att lämna de här gåsehuren som jag vann. Så vi har fått packa om lite. Alltså jag tycker ändå att jag har gjort ett bra jobb. Jag har tömt nästan hela barnens resväska och lagt i din. Ja. Ja. Så den har väldigt mycket vikt. För att få plats med de här. Ja. Och bollarna. Har vi lyckats få i luften nu. Mm. Så de är också med. Jag börjar här borta. Bossan! Bossan! Help us! Oj. Vi måste få igen den här. Oj, det var inte på tal om att lämna de här. Nej, det gick inte. Du måste alltså sätta det på den. Okej, vi ska lösa det tillsammans. We can do it! Hur går det? Åh! Oh. Snyggt, bossan! Snyggt! Du! Hallå! Du, det är dags att gå upp nu! Hallå! Vi ska ju åka snart! Hallå! Diggo, titta på mig då! Hallå! Hallå! Här är jag! Hallå! Du! Måste gå upp nu va? Hallå! Här är jag! Hallå! Hallå, hallå, hallå! Är det en magsjuke? Är du pigg eller? Vad sa du? Är du pigg eller? Den kan vara pigg nu. Jag vet inte, det är ganska pigg på. Pigg och alert. Är du pigg? Nej. En fördel att ha en Daniel, då får man nya skor. Ska vi köra en slow motion edit på dem? Ja. Fan vad den här gick bättre än vad jag trodde att ska vi göra. Fick ni ner på filmen? Det fick vi. Vad är det som är fel nu? Det är för tidigt för det där nu. Är det för tidigt för att ha haft? Vad är det för fel på er? Här har jag köpt en ny hatt och ni bara skrattar som att det är liksom någonting som är konstigt. Det ser ut som en fågelskräm. Ursäkta. Jag instämmer faktiskt. Lunis, vad sa du till mig igår? Att du vill ha den här väskan. Pappa har ju precis börjat sälja alla märkeskläder. Det kostar bara onödiga pengar. Kolla han där. Du behöver en huskur mot trötthet. Klorin och råttgift blandar man. Kan man dö då? Jag får ta här igen. Nej, men du kommer vakna till.
Det är Daniel som har beställt taxi, så jag hoppas den kommer. Och sen ska han möta oss och säga hej då på flygplatsen. Ah, han kommer. Ja, han möter upp oss där. Åh, hej. Åh, Lunes! Lunes! Gud. Så jag hoppas ju inte han har försovit sig och glömt beställa taxin. Och inte kommer att säga hej då. Nej. Kommer han gråta ända till Sverige nu? Det kommer han förmodligen. Alltså han har ju knappt sovit någonting. Jag har sovit 4 timmar. Gigo har sovit... Nej, jag har sovit 3 timmar. Gigo har sovit... Typ 2,5-3 timmar kanske. Han borde ha kört mina bossans taktik. Var vaken till 3:30. Sen sover man en halvtimme, sen kommer Jocke och väcker den. Powernap deluxe. Men det hade inte funkat. Alltså... Det får inte plats i någon väska om du tror det. Det är Daniels fel. Så att han... Gav mig nya skor. Du är ändå ganska pigg. Hon är den som har sovit. Du är gladast här i alla fall. Vad fan händer nu? Ska du gå där? Ja. Det ska bli tråkigt att lämna Dubai. Ska vi åka hem till kalla Sverige. Och frysa igen. Har det varit en bra semester i alla fall? Jag tror du är borta med räddning för huskuren nu. Ja, jo. Jag tror att det enda som återstår det är att avliva tyvärr. Alltså, det är rådet till dig liksom. Det är det bästa tipset du har gett hittills. Ja, vi tar med honom in, lägger på ett bord och sen... Ja, jag lider, men han har ju varit magsjuk de 3 sista dagarna. Är det lördag? Ja, lördag. Vad är det idag? Onsdag? Ja, onsdag. Varje dag. Tänk pappa om han bokat till fel hus. Och där får vi hoppas att han inte gjorde. Jag skrev till henne och frågade om han var vaken. Nej! Han säger det. Vart är taxin? Vart är taxin? Om man inte bara sover då. Ja, jag tror också han sover då. Det löser sig på något sätt. Jag lovar, det löser sig. Jag tror inte det löser sig. Nej, men det här är inte bra alls alltså på riktigt. Oj, är du kvar? Hej, det löser sig. Jaha, jag vill se. Ja, vad sa jag då? Det löser sig inte. Jo, det löser sig. Snart kommer taxin. Det löser sig. Va? Du ska inte tjuvlyssna då. Jag får inte tag i dem igen. Det var ju lite surt då. Ja, det. Och taxin skulle varit här för typ 5 minuter. Vänta. Kommer det något? Jag har också. Jag har en taxi eller något. Ja. I alla fall en bil. I alla fall en bil. Mm. Det är bra. Hallå? Mamma. Det är Daniel. Hallå? Vad skulle du fråga? När kommer taxin? Den borde vara där snart. Ja, du är vaken här. Kommer du till flygplatsen? Ja. Ja, då ses vi där då. Det gör vi. Yes, bye bye. Bye bye. Han säger att taxin ska komma nu. Det var det nog den som jag hörde. Tror du det? Men det var en bil. Det var en bil som fortkörde i en vattenpöl. Och, vad har du för superhörsel? Hörde du att den körde i en vattenpöl till och med? Är du glad nu, Gigo? Ja. Va? Är du glad? Mm. Få se. Vänd om. Nu är du ju glad. Ska jag göra honom ledsen? Nej. Och du är ju jätteglad, eller hur? Det här är bästa morgonhumöret hon någonsin har haft sedan hon föddes. Det är det faktiskt. Ja. Hjälpsam. Glad. Tar tag i saker. Du ringde upp Daniel och bara, vart är taxin? Och så hörde du taxin. Va? Att den körde i vattenpöl.
Alltså den taxin så har du varit den på. Det hörde du. Du vet vad som gäller. Nej. Hej då huset! Hej då huset! Olivia! Hej då huset! Hej då huset! Oj, det där, man. Du har inte gillat huset. Jag är trött. Och du med då? Hej då huset! Kom! Hej då huset! Du är bäst på det där. Tack! Hej då huset! Hej då huset! Hej, är du taggad på livet? Är du det? Är du morgonpigg? Ja. Det är inte skillnad på er två. Ja. Har du hört den här regeln med äldre och yngre? De äldre ska inte bära. Det ska de yngre göra. Bullshit. Jag tar den. Det är lite kaos här. Jonna är och försöker hämta Lunabells padda som jag glömde på flyget. Och Annie och Lisen ska ju ta ett annat flyg och mellanlanda i Turkiet. Så vi har tappat bort dem. Så vi glömde att säga hej då. Planen går om en timme så det börjar bli lite stress nu. Vigen, är du redo? Ja! Sitter du och gör så här åt mig? Va? Hej! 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 Har ni den? Strax. Vi har hittat den nu i alla fall. Så när ni går förbi här så kommer ni få den. Vi kommer behöva gå till B1 och sen fråga efter den här. Okej, den här inne. Men det var väldigt struligt, så det här gör du inte om, kan jag säga. Nej. Tack för den här resan, broder. Vi ses. Tack snälla. Tack. Vi kommer sakna dig. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Tack detsamma. Ha det bra, brorsan. Trevlig resa. Tack så mycket. Ta hand om er, så ses vi snart igen. Och glöm inte att fundera på det här med flytta till Dubai. Okej. Ska tänka på det. Tänk på det. Ska tänka på det. Vet du, pappa, han tappade bort din padda på flygplanet när vi åkte hit. Men det är inte säkert till dig, men nu har mamma hämtat den. Förlåt. Bra, va? Och vet du vad som var tur? Att när vi testade kläder hemma i lägenheten så hade jag på mig kläder och då sa du vad fin du är, får jag ta bild på dig? Och sen så tog du din padda och tog bild på mig. Annars hade vi inte kunnat få ut den, för de sa visa en bild på dig. Lenen har alltså varit kaos hela resan. Det har inte alls varit lika harmoniskt som när vi åkte till Dubai. Han har liksom
gnällt, det har varit, han har sagt att han ska döda piloten, att han ska typ dela Jocke på mitten. Han har bara skrikit rätt ut för att han inte fått som han vill. Han har liksom slagit och sparkat sätena och han har bara spottat mig i ansiktet, alltså bara kaos. Och typ så här, 5 minuter innan vi liksom landar, då tvärdäckar han, sen går det inte väcka honom. Men Jocke då? Vi ska hämta väskorna nu. Vart är han? Hallå, har du sett Jocke? Jag har inte sett honom på flera minuter. Men han gick ju av planet. Ja, han gick ju före oss som vanligt. Ja, såklart. Jag har glömt min telefon på flygplanet och det går liksom inte komma typ in dit för att det liksom är säkerhetskontroll, så nu gör vi om samma jävla skit igen. Och jag som har stått här och klagat på Jocke, och jag, när jag var där så bara, vi får verkligen inte glömma någonting, så jag kollade igenom allting och så bara... Har du på riktigt glömt telefonen? Jag har glömt telefonen i det lilla facket. Ja men åh. Där var sina förklaringar. Ja, men... Nej men lyssna. Min mobil hade 2% kvar. Och jag har inget fysiskt bankomatkort. Men det har jag. Ja, men jag var tvungen. Ja men jag vet inte, de kanske tog slut eller vad som helst. Men jag har en liten goodiebag här. Till dig. Varsågod. Till mamma. Ja, stor rackare. Gatte. Bossan. Oj, vad fint. Tack. Den tar pappa. Okej, vi har ett större problem. Ja. Ja, jag har glömt min telefon på flygplanet. Hur var det där med att komma ihåg saker? Ja, otroligt. Karma straffar sig själv när man går och... Alltså jag tänkte hela tiden så här, nu jäklar ska vi ha med. När man går och pekar finger åt andra hela tiden. Fast du glömmer faktiskt till. Nej, men nu, nu är det ingen whataboutism här, vem som har gjort. Nej, nu är det du som har glömt telefonen och det handlar inte om någonting annat. Vet ni, jag kan glömma 10 saker och jag får höra att alla 10 gånger. Men glömmer hon en gång, då får jag höra de andra 10 gångerna. Har Jonna berättat? Ja, det var kaos på flyget. Ja, han har dödshotat mig. Nej, men jag såg att hon sitta still i stolen. Han var, jag kommer dela det på mitten. Sa Jonna vad han sa om piloten? Han skulle döda piloten och knuffa honom. Han skulle klippa han. Och sen somnar han typ 10 minuter innan vi seglar ner. Nu är jag så här riktig man när man sänker en långburk. Var ni färgerna? Ja, riktig proff att dricka något där. Vad ska vi? Ska vi ta den? Kan du gå till förskolan sen och berätta att pappan knäcker en Nocco på några sekunder? Aha. Nej! Men jo, berätta det för dina kompisar. Nej, det luktar äckligt! Va? Luktar det äckligt med Nocco? Oj, akta så inte ramlar, snälla. Har du hittat den? Jag har den. Vilken tid det tog. Ja, men det var för att jag gick till en disk och sen så sa de att jag skulle gå till en annan disk, vilken var den här disken. Och sen så när jag kom hit så sa de att jag skulle gå in igen i säkerhetskontrollen för att gå till en tredje disk. Och när jag kom dit så ringde de och så sa de att de har hittat telefonen, men de håller på med någon avgångs bla bla bla, så att de kan inte ge den. Och då fick jag gå tillbaka hit. Och då så sa jag, men kan ni inte skicka den hit då? Så sitter jag utanför och väntar, så kan ni bara ge den. Ja. Och sen kommer de ut, ja men nu är den hittad, men du får gå tillbaka dit. Det är typ svinlångt. Så ja. Jävla bro. Oj, vilken kräver. Oj. Så gör man. Nocco! Jag tror inte han ska ha min Nocco. Nocco! Ja, Nocco. Ja, Nocco. Då kör vi mot Norrköping då. Yes. Många undrar ju om, för förr var ju så fruktansvärt flygrädd att det var liksom dödsångest.
Men jag är typ inte rädd för att flyga längre, och jag tror ju att det är på grund av spökjakt. Vi flög ju typ när vi gjorde de här säsongerna typ en gång i veckan, och det var mellanlandningar, man flög hit och dit och dit och dit och dit. Så det har försvunnit, man har blivit avtrubbad, jag känner typ faktiskt ingenting längre. Så det är ändå skönt. Men det negativa är då, när man är rädd, då sitter man och tänker på det här hela tiden. Men nu när man inte är rädd, då är det bara en pain in the ass att det tar så lång tid. Hur många tusen är det här? Säkert 8 för båda. 8 000? Ja, vi kanske skulle ha stått på den där långtidsparkeringen. Ja, jo. Nu tog vi den där bekväma där det är nära. Det var efterklok. Ja, det här var roligt. Ja du, vad säger du? Ja, home sweet home tänkte jag säga, men det vet jag inte riktigt om jag vill säga. Mörker, kyla, depression, ångest. Nej, men vi ska bara packa ur bilen och sen slänga oss i säng. Så får vi se vad vi hittar på här hemma i Sverige när vi ses igen. Ja, det finns ju inte kanske lika stort utbud som i Dubai. Nej. Nej. Men jag tänker att vi kör ett lite collage. Mm. Så man får minnas den här härliga resan som avslutning i alla fall. Det tycker jag. Så syns vi snart igen. Ta hand om er och tack för att ni hängde på. Hej då!